Ja, här har vi Odin Tull då, som ska gå sitt sista jobb inför lördagens V75-start. Hans dag innan idag har sett ut så att han har varit i hagen ungefär 2 timmar med sin kompis. Så nu har han stått inne och druckit lite vatten och ätit hö. Och så ska jag förbereda han nu och sela han, och så kommer Bo komma här inom kort och köra ut. Är du förvånad över detta? Nej, det är jag inte. Jag tycker han har visat ganska bra inställning till det mesta i livet. Så att, nej, jag är inte jätteförvånad, men det är ju såklart att det är extra kul att det funkar. När Petra Bengtsson står och har hand om sin häst, han verkar lite egen på ett bra sätt. Ja, jag har inte märkt att han är så egen. Jag tycker han verkar trevlig. Vad är hans bästa egenskap? Ja, han tänker bra när han tävlar. Han använder inga krafter i onödan. Ja, han har ett bra huvud. Det är V75 nu på lördag. Gör man något annorlunda som tränare eller tränar man normalt? Nu går ju tävlingen på en lördag istället för på en torsdag, och ja, det kanske gör att jag kör ett jobb lite tättare in på, men det är väl den enda skillnaden. Lång distans, är det en stark häst? Ja, han har vunnit 2 gånger på 2,6, och han tål distansen väl. Ja, det tror jag. Men det tror jag de flesta hästarna vet när de har gjort något bra. Alltså han är ganska mallig efteråt. Han gillar att visa upp sig. Men sen har han i mina ögon aldrig gjort något riktigt dåligt lopp heller, så att jag har inte sett han helt. Listen.